Så jättekul att vara här. Se er alla. Det där var Supernatural. Är det någon av er som har sett Mello i år? Det är några stycken, vad kul. Jag hoppas ni tyckte om vad jag gjorde där och att ni njuter av det här ännu mer. Jag ska spela lite olika låtar för er idag. Och den här som jag ska köra nu heter Ecstasy.